Hej, jag heter inte Oskar. Brukar du ha detta som ett problem? Bröllopsringar som vi inte klarar få på fingret. Då tycker jag att du ska testa inte Oskars metod. Den här metoden hjälper dig att få på bröllopsringen på fingret utan något problem. Se till att ha ringen framför fingret och fingret bakom ringen. Man kan lätt göra fel, då blir det så här. Eller så här. Det gäller att sikta mitt i. Ja, jag brukar ju laga mat ofta och diska och plocka in disk och så här, och det är så jobbigt och så, men nu så har jag prövat inte Oskar-metoden och det är ju också mycket lättare. Och som snickare så ofta så använder inte Oskar-metoden. Det är titt som tätt, man behöver sätta en ring på fingret och funkar den alltid klockrent. Och vad kostar då såna här dyra grejer? Den är faktiskt inte så dyr. Inte för 200 kronor, inte för 150 kronor, inte för 100 kronor, men för 300 000 kronor kan den här bli din. Då är det bara ringa numret du ser här i rutan. Ja, bryter. Ja, du får jag mina pengar en gång eller? För att jag såg att det var bra grejer du hade. Jag har inte fått en spänn.